Han är kort och lite. Gillar sig supa sig och tafsa på små sätt. Såna grejer. Ja, och när godismaskinen. Samma bröst vi hade i Svappavaara. Godismaskinen och små kattungar hemma så lockar sig små pojkar som man tar sig på Ja, han hade väl till en Boke-Woke-kurs också. Aha. Så föräldrarna fick vara i cellen och han visade djuren för barnen uppe. Låna mig den där söta lilla pojken så ska jag lära han rumpa. Kanske helt naken på sättet. Rumpa. Det är en väldigt snabb... Så Esalari dansa tango. Helt naken ska du dansa tango. Och du ska dansa för mig när jag pekar på dig. Eukalyptussmör i hela sättet. Fast jag föredrar faktiskt bearnaise eller ollonäsås. Ja, Men smaken... måste sen där sikmacka rätt i rumpan. Men å andra sidan, smaken är som bakgrund. Du gillar... Jukalaki, det är siksmörgås med gelé. Jag vet. Ja... Myrtopärski från min lilla by. Det finns något som heter myrtopärski. Det är blodpudding och kaviar. Det är sikpudding och... Det är vanlig sikpudding med gelé och... Ja, gelé. Som man äter rå och lite tungvarm så. Ja. Typisk pastilltok. Ja, man bör... Finns det en narki för fan? Jag har bara 5 gram, men jag ska ta den själv med 5. Låna mig lite narki. Ja, du får i sådana fall bli skyldig mig. Jag lovar och dansa puck-puck. Dansar du puck-puck om jag knäpper takten och vänta, jag börjar. Esa-Pekka Salonen satana, det var som gjorde Rustakala. Esa-Pekka, lyssna. Jag fick Eka-Pekka och dansa satana i jävla passo doble för mig. Esa-Pekka satanen. Esa-Pekka krapula. Annars du har pin. Vet du vad krapula betyder på sommarna? Krapula? Bakismage. Bakmage? Som man bakfulle, så pupplar i magen. Så krapula. Man kanske ska göra tryckor. Man har supit kanske i ett halvår. Och sen man blir så jävla dålig. Halvår? Så man sätter sig bajsar som gelé på ansiktet på särring. Halvår, fan satan. Halvår, det gör jag på en timme. Och sen sa tittu kolla. Och så bara sprutar gelé på hela. Gelé. Ja, jag vet. Mosad mackara. Ja, det är bra. Mackara är korv. Jag vet. Jag brukar tycka om massika och mackara. Gömma mackara. Har du gjort? Med en liten så. Du gömmer den, eller? Liten skullig liten pojke. Nussia på sättet. Ursäkta, pojken kommer. Va? Jag kommer, jag ska bara visa en sak. Ska nosia på sättet? Det är ett rolleritrick jag har. Om du ställer dig på knä och blundar och gapar. Gömma mackaran. Ja, det heter gömma mackaran. Gömma mackaran heter det. Kanske mackaran potta. Kanske mackaran potta, ja. Kanske inte. Vem vet du, vem vet jag? Kanske är den borta. Kanske är den i din hals. Mackara, jag älskar mackara. Kikmackara. Stora, tjocka mackara. Kikmackara, den är bra som satan. Men jag tycker också om praxenmackara. Praxen med jävla knastra med penen. Ja. Oj. Det är som att äta knäckebröd fast det smakar prax. Satan,
Jo. Vet du, jag kommer till den stadion nu. Jag ser varje lampa jag tittar på. De är ute och fiskar. Den blinkar åt mig. Lite ål. Ja, jävla fan. De är speciella. De är speciella. De är jävla dumma jävla. Ja, fortsätt, sorry. De letar ål. De skrattar sig mig så sa jag så här. You Swedish people don't know how to kill with knife. You say. No, They say to you. Satan, har du kniven på dig idag? Såklart. Såklart. Fan. Okej, jag är väldigt spänd på att höra. Tror jag naken? Nej, aldrig. Söringen är ju särpet fan. Alltid. Helvete. Jumalauta otroligt. Och vad händer? Du visar dem eller? Ja. Så säger sig till mig. När jag sa sådär, vad fan. You Swedish people don't know how to kill with knife. First you stab here. Du vet i sidan. Then you reach the heart. Och så gör man som mustalainen. Toppa sin puka i jorden så du får infektioner i stället. Ja. Så det blir Bingo, jag hittade. Yatzy i hål. Jag seriöst, vad så Djingis Khan blev dog. Fin, det var 6 stycken som hade hoppat på honom när han hade varit och presenterat sin son i en grannstam. Och fiska ål, va? Nej, det var fiska ål, det var 3 år sedan, det var många år senare det var fiska ål. Djingis Khan här fiskar. Den historien, den är inte ens med i historien, det är ingen som vet om den. Det blev så, de blev förändrade. Bra kille, jag sackar pil. Djingis Khan är en riktig undergubbe. Ja. Nej men så här. I alla fall blev de anfallna i en liten sån här skogsglänta. Det var 6 stycken som hade smort in sina svärd i avföring. Bajsar sig. Ja. Bajsar sig på hela plan. Efter de hade huggat honom och stod och smet svärd i munnen på. Så bra. Så bra då. Så bra. Tänk så det ska vara. Ja, det går bra då. Mustalainen brukar stoppa alltid puckan i jorden så det blir infektion. När det hugger sig med rispar sig. Ja, men den är mild. Det är nästan lika mycket bakterier som röven på en kaval jävla skit. Är du säker? Ja, det. Vill du suga min penis när jag tar rökaren? Ja, kanske. Bra. Du låg och fladdrade med öronet på den lilla ferry. Många vatten.